Okej. Vi har som sagt 5 stycken lappar här. Jag har inte läst på någonting egentligen. Och det är en lika stor överraskning för mig vilka som ska ha de här stipendierna som för er som sitter här. Kanske inte för dig. Och jag har inte heller så jättebra koll, utan på Kulturverkstaden har vi en stipendiegrupp och de består ju av flera olika lärare i olika ämnen då. Så de har satt sig här och så jag har inte riktigt heller koll, så det blir spännande. Och nu får ni det här diplomet då ikväll och sen så kommer ju pengarna på kontot så småningom. Så är det. Så är det, ja. Vi börjar med första stipendiaten. Och den här personen är en klippa som i det tysta kämpar sena kvällar och nätter för att både hans egen och andras teatergrupper ska komma ut på YouTube och DVD-skivor. Han har slitit med krånglande datorer och hastigt närmande deadlines. Tack vare denna personen finns massor av tokigheter bevarat till eftervärlden. Och han är den som gjorde KV till kunglig hovleverantör av tokerier också. Det här stipendiet går till Fredrik Nilsson. Fredrik Nilsson, stor applåd. Och sen Fredrik är sjuk idag. Vem ska ta detta? Vem träffar Fredrik? Gunnar får ta emot detta priset då. Fredrik har pratat med Gunnar idag och kommer framföra en liten lite tal som Gunnar framför från Fredrik. Okej, här kommer Gunnar. Varsågod Gunnar, här kommer stipendiet. Varsågod. Detta. Hur gör man då? Översta. Jag har aldrig fått något stipendie. Så. Ja. Men jag är Fredrik. Nej, inte ska väl jag. Tack som fan. Åh, vad fint. Ja, jag ska försöka vara Fredrik. Jag kommer inte ihåg hur han är. Hur är det Fredrik? Ja, han är så. Fan, tack som fan. Varsågod Fredrik. Ja, det var Fredrik i någon förvandlad kroppsperson där, ja. Nästa kulturstipendium går till en jättehärlig tjej. Har växt upp som sångerska och utvecklats mycket detta året. Kommer alltid på lektionerna, jobbar hårt för att komma framåt. Hon övar och blir hela tiden bara bättre och bättre. Priset går till Ronja Karlsson. Ronja Karlsson! Tre tusen kronor bara pish! Ronja! Det blir dyra julklappar hon kan köpa. Ja, hon får. Men det är, man behöver inte ta ut allt som kommer på kontot. Man kan låta lite vara kvar också. Okej, vi har kommit till nästa. Det är en lite längre motivering här, så vi ska se om vi klarar av den. En del människor är på något sätt förutbestämda att kunna vissa saker. Det kan vara en medfödd talang att förstå, att lära tala olika språk, att se lösningar på komplexa matematiska uppställningar. Eller att som denna personen har förmågan att utnyttja sina känslor genom ett instrument. Om detta instrument är en klarinett eller ett piano, det spelar ingen roll. Han behärskar bägge två. Och lägger man dessutom till hans kreativitet, då det gäller att skapa låtar, då framträder helt plötsligt bilden av en komplett musikant fram. Priset går till Simon Svanström. Simon Svanström! Har vi Simon här? Här har vi Simon. Nu får du komma upp på scen här. Och applådera, applådera, nu kommer han! Simon Svanström! Woo! Hej, varsågod, grattis! Och du, jag måste också få en kram, Simon, det var så länge sedan såg dig. Är det bra med dig? Ja, vad har du gjort i helgen då? Jag har lugnt och vilat lite och det är en stor ära för mig att stå på den här scenen. Härligt, tack! Och grattis!
Grattis Simon. Nu får du gå ner igen så kommer. Tack ska du ha Simon. Vi går till det fjärde utav de här stipendierna. Och här är motiveringen: för en långvarig hängivenhet och med mod och orädda kastas ut och hugga på alla galna idéer som kommer. Den här gruppen har gjort allt från mimteater till att spela in skräckfilm. Astrid Lindgrens musical till maskarbete. De dansar inför drottningen och kungen med samma passion som de anordnar en Halloween-runda för mellanstadiet. Att inte göra skillnad utan att hitta glöd i alla kreativa processer, det är deras styrka. Från och med nu börjat som små andra och tredjeklassar till att nu ta sig an utmaningar som tonåringar är fantastiskt att se, och deras utveckling är både som människor och som kreatörer är det som ligger till grund för nomineringen. Priset går till Ella, Felicia och Kristin. Ella, Felicia och Kristin. Det var en lång motivering det. Wow. Här kommer de. Grattis tjejer. Vad har vi Kristin idag då? Nej, säg inte detta då. Då står roffan i pengarna där. Nej, just det. Undrar, vad är det som har kommit in på kontot? Wow. Ja. Det kanske inte står någon motivering där. Okej, vi har ett pris kvar. Och det här går till en person som för sin musikaliska bredd och skicklighet sjunger, spelar gitarr, piano, tvärflöjt och tin whistle heter det. Yes. Och skriver egna låtar. Allt inom skiftande genrer och med stor dedikation. Priset går till Emilia Karlborg. Emilia Karlborg! Se henne komma här borta. Du ska ju springa fram och bara kasta dig i mina armar. Emilia! Wow! Applåd för alla stipendiater och Emilia! Ja, med detta tackar jag för mig. Yes, vi tackar Arne Karlsson så jättemycket från Tufab. Och så gör vi väl så här att det får väl bli nästan att vi kan väl göra det här två gånger på år. Det kan ni ta i styrelsen sen, vi får se.